God morgon och välkommen till en ny vlogg. Idag är det fredag den 1 april, just det. Idag är ett aprilskämt. Klockan är 7:20 och jag är på väg mot Abibussen. För vi ska fara iväg till Tallinn idag på kryssning. Eller det blir ju inte så, det blir 2 timmars kryssning. Men det blir fest på hotellet då istället. Egentligen var det meningen att vi skulle till Stockholm. Men det blev avbokat på grund av corona, eller de inhiberade hela det där eventet. Ja, men så nu så ska jag få dit och ja, jag tänkte att ni ska få hänga med på hela helgen. Vi får se hur mycket vloggande det blir och sådär, men ja, så är planerna. Nu har jag packat klart och pappa skjutsar mig in till stan. Okej, så där, nu är vi i Tammerfors och är här och har en paus. Yes, this is today's outfit. Yeah. Så vi har ett par sån här mjukisbyxor som vi rakar. Och sen har vi Abby hoppar in där. Sen Abby 2022. Sen har jag den här svarta läderkappan. Nej, kavajen heter det. Så det tycker jag passar riktigt bra. Men nu är vi här då och vi har kört i kanske 3 timmar. Och nu har jag köpt lite grejer. Så jag har 2 godispåsar, fruktspeppar och sån här. Och sen så har jag också köpt en kanatacosallad och en caesarsallad. För jag är inte så hungrig, men jag har också andra saker i, vad heter det, bussen. Okej, som jag ska äta nu. Jag har så massa mandariner och sånt, så det kan jag äta. Och sen så tänker jag att jag köper det här då, så att ifall jag inte hinner bli hungrig för båten så äter jag det här på båten. Och jag har 2 sallader då för att det ska vara tillräckligt. Sen äter vi ju någonting när vi kommer till Tallinn, men ja. Yeah. Men vi får se hur mycket jag vloggar. Vi får se vem som vill vara med och så. Yeah, okej, nu är vi vid hamnen och ska fara in just. Nej, vänta, nu är det jävligt ljus här. Vänta, ska vi köra så här? Jag har varit med på din vlogg. Ja, i bilkonsalen. Bilkonsalen, ja. Oh my god, måste jag vara så här? Kommer ni ihåg mig? Hej, nu blir det sådär, nu kollar jag. Ja, det gör det bara. Vi är ja. På båten. Yeah. Och vi ska på Abikusning. Är det Tallink? Tallink Megastar. Yeah. Och det är så ljus här nu, så det är så sorgligt. Men nu håller vi på att sminka oss här. Yes. Alltså, men det här kanske är lite bättre. Ja. Yeah. Nice. Och sen så, vad heter det? Det här är vår setup, hur man sminkar sig. Sådär. Där. Nej, men det funkar faktiskt bra. Och nu så ska vi, hur länge ska vi vara här? 2 timmar? 2 timmar, så är vi här 20. Oj, 2 timmar. Yeah. Ja, ja, ja. Bratta. Ja. Måste superalkohol sen. Ja, exakt. Ja. Ja, och vi ska ta en drink också nu. Visst. Ja, hello. Ja, vi ska sminka oss. Jag tar en drink först sen efter jag sminkar mig. Ja, men jag kan inte. Nej, för mig tar inte. Vill du sminka dig före eller efter? Jag har inte. Jag kan bara sippa på det medan. Mm, sant. Ja, okej, okay, det var det. Yes. Det var, jo, nu filmar den. Hej! Wow! Jag vill bara vara i bakgrunden och sen bara, nu är jag här. Där får du nog ta med. Hashtag youtuber, du måste ta med det här. Jag vet inte vad micken, jag vill inte hålla för det. Nej. Alltså jag stör mig på att jag kollar så upp dit. Och sen ser du ut som att jag kollar upp. Kolla dit, viewfinder. Som att man stirrar in alla tittare i själen. Jag vet, men det måste man göra, man måste vara såhär personlig. Hej hej! Det blir bra content. Hur vänder man? Ni kommer se mer av mig. Ikväll. Förhoppningsvis, om ni har tur. The view. Beautiful. Nu ska jag filma runt lite här. Det var lite exciting. Det här är hela Övis. Nästan. Här är vår setup som Isabel har filmat. Här är deras lime. Wow. Ska man göra sådana aesthetic shots? Men då ska man bara hålla den still. Jag vet, men jag kan inte. Jag sätter den på bordet. Och så blir det så här timelapse. Timelapse. Gör en timelapse av det här. Oj, hej, här kommer. Vi har planerat en timelapse.
jag skulle vilja ha haft en makeup tutorial. Nej. Anyways. Men du kan visa vad du har använt för produkter. Produkter? Okej, okay, jag måste visa vad jag har använt. Den här hade jag först. Den syns inte. Anyways, moving on. Du, så här, nu blir det så här, nu sträcker jag mig över er. Ursäkta mig. Så blir det såhär, get the close shot! Don't look. Det här är min foundation. Jättebra. I'm living out my lågstadie dreams. Ja. Det här är min ögonbruns. Okay. Så måste man göra så här också, som Linda Alborg. Ja, en sån här. Min hand är helt röd. Men det blir jättebra. Ska vi ta en drink eller ska vi... Ja. Nu ska vi ta en drink. Det blir spännande här. K-Aderton. K-Aderton faktiskt på den här videon. Bra, bra disclaimer. Disclaimer alla barn. Liv, säg inte till mamma. Hör inte och lyssna inte. Hör inte och lyssna inte. Klicka, nej. Vi vill ha viewsen, blunda. Håll videon på men blunda. Och stäng öronen, gå till ett annat rum. Sätt på videon och gå till ett annat rum. Det här ska vara början av videons display. Ja. Det är ganska bra att ni fick på den. Ja, jag tog en bild. Jag tror jag tog en bild i misstag. Här vill jag se. Yeah. Yeah. Okej, taste test. Man måste ha ett taste test. Alltså det är lime. Ja, men alltså, vänta, vad var det den hette igen? Det hette Tom Collins. Ja. Det smakar limejuice. Och sen någon alkohol. Alltså, något. Det känns som alkohol. Det, men det är ju bra, det är bra. Det betyder ju att det är någonting. Ska vi se om jag får det med? Nej, det här får jag ju inte med än. Jo! Oh my god! Nåja, första knäppin för dagen. Yeah, den här kör vi på. Så har vi caesarsallad och så ska jag ha en kanna tacosallad också. Och du har en... En apple. Ja, det syns på bara sidan. Vad nice! Yeah! Jag bara, wow! Oh my god, vad gott! Oh, alltså det ser bra ut! Den här drinken såg ju bättre ut. Jo! Okej, nu har vi alla grejerna här packade. Ja. Var är vi nu? Vi är superalko. Oj, det här. Superalko, alltså. Nej men alltså, allt det här. Det är sjukt. Fan, jag missade. Aj, vad Johan. Oj, vits, jag missade också. Ja, nu. Nej men gud, är inte det här? Det är ju sådana margaritas. Oh my god! Oh my god! Är det gott? Jag vet inte. Jo! Jag har aldrig smakat på det. Vad kostar det? Vad kostar hela den där? Oh my god! Vad kostar den i bilen? 3,50. Oh my god! När det kommer till att jag ska med på den. No, Jani. Welcome to my own little crib. Alltså, jag har ett helt eget hotellrum. Det är inte sjukt. Sätter på. Oh my god. What the f***. Alltså, det här är helt mitt egna. För att, vad heter det, min roommate, så hon kom inte. Eller kunde inte komma, så att, ja. Nu är det mitt own. Har jag inte någon vässa? Jo, här. Alltså det är ju vitsis fräsch. What? Alltså ni ska bara se det här hotellet. What? Det är så snyggt. Wow, what? Nej men wow, det här var sjukt snyggt. Jo, nice. Oh my god. De här gardinerna, hur nice. Vi ställer det här nu i badrummet. Alltså det här badrummet, wow. Snälla. Jag kommer så ha krympt 3 cm efter den här resan. Alltså no joke. Alltså det är helt sjukt. Alltså det här har varit en mardröm. Att bära de här väskorna. Alltså usch. Och sen ska man stå i så långa köer. Alltså jag ångrar så mycket att jag inte hade en rulla. Alltså för jag är helt död nu. Och vi ska festa. Så nu. Men yes. Så vi var... Superalko. Det är helt sjukt hur mycket billigare det här. Så jag tänkte att jag passar på att köpa sån här nice. Alltså det var så mycket. Ni såg ju hur mycket grejer det var där. De här kostar typ 1,50 eller nåt. Okej, så de här kostar, ja,
1,50 styck. Jag har faktiskt aldrig ens köpt en Smirnoff Shell. Och sen så köpte jag en Breezer. Åtminstone en, jag tror jag köpt två. Ja, sen en Margarita. Alltså de här alla kostar ju någonting på 1 euro. Alltså det är helt sjukt. Ja, sen har vi en till Breezer här. Och så tog jag en sån här Absolut Mix. Raspberry and Lemon. Alltså jag har aldrig testat en sån här. Så jag tänkte att why not nu när det kostar ju. Vad gjorde jag ens? 1,80. Och sen köpte jag en Summersby. Ja, alltså jag kommer definitivt inte dricka allt det här idag. Men jag tänkte att jag får packa det på ett smidigt sätt imorgon. Så ja, det var det. My little affair. Alltså jag vet inte var de andra bor. Vi får se. Det är lite synd att bo själv för du har inte koll på någonting. Och sen dessutom så mitt nät funkar inte. Så att, japp. Så vi får se hur det blir. Men nu ska jag i alla fall försöka hitta en outfit för ikväll. Och klockan är nu just, jag tror den är 7:30. Alltså shit, jag ska typ bli gå och sova. Och jag är inte alls någon påverkad. Vissa är ju skitfulla at this point. Not me. Hello. Okej, vi tar en till. Let's go. Oj. Wow. Jag skålar med mig själv. Nej men den här var jättesöt. Smirnoff var jättesöt. Var det? Ja. Jag vet inte, jag kommer göra det här och sen så kommer jag ångra mig och så kommer jag åka. Jag kommer typ lägga upp det efter en 10 minuter. Ja. Nej men eller ska jag ta den här tröjan? Silver. För jag vet inte hur den ser ut på. Visa. Ja, för jag ska ändå ha den där. Men om du funderar på det så då ska du ta det. Men jag funderar ju på den här. Samtidigt. Okej. Nu är klockan 9:30. Nu är vi vid Matillas lägga. Nej, lägga. Nej men, ja. Yeah. Ooh. I like it. Från Bershka. Den här från Glitter. Jag har ingen aning. Från Intersport. Yeah. Armband. AGT. AGT 2022. Very expensive. Det där är bättre än Gucci. Outfit maxa. Please get free. Yes. Så nu så ska... Yes. Tröja. Från H&M. Ooh. Fixa från H&M. Scrunchie från Glitter kanske. Skor. Buffaloes. Yeah. Väska. Loppis. Nice. Nice, nice, nice. Ja, ja. Byxor. Lindet typ. Mm. Jacka Sara. Nice. Tröja, eller den klänningen igen, men den är från Bershka. Aha, show us the back. The back. Nice, nice. Nice. Och det är. Måste jag också. Mm. Det här är egentligen också en klänning som jag bara tack in. Så här har oh my god, alltså jag fattar. Ja. Jag den här är från Boho. Och den här är från Gina. Sen var det inte så mycket mer. Nice, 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 nice. Okej. Kling! Just det! Det här var jättegott, by the way. This dress. From Anna Field. Så har vi nice. Ett besök på vad man klickar på. Gick inte så bra. Men... Jo, det är nice, det är nice. Jaja. Yes! Vi taggade. Vi taggade idag, vi är riktigt taggade. Ja. Ja, men vi får se. Vi får se hur det blir. Med billig Estlands alkohol. Yes. Recommend, recommend Estlands billiga alkohol. Varika likör. Yeah. Varika likör. Okej, så där hörni. Nu har jag gått till mitt hotellrum för att bara föra vissa saker. Så att nu så ska vi få iväg mot den riktiga festen. Det har varit sådana här beer pong tournament och sånt där nu. Men vi kom mycket senare än typ de flesta andra. Vår båt var liksom senare än andra skolor. Så att vi kom hit 6:30 och liksom programmet började vid typ 5 eller något. Så att vi har haft lite under... läge. Men yes, nu är i alla fall klockan närmare 10 och det här är min dagens outfit. Så jag har en röd sån här tröja med sån här öppen rygg.
från NLK. Sen har jag ett guldhalsbandet, den här väskan och dessa byxor. Yes, med slitt och sådär. Så nu ska jag bara spurta iväg. De andra väntar på mig där nere. Yes, vi får se hur den här kvällen går. Hoppeligen blir den väldigt rolig. Tungevag ska spela idag, så det blir skitkul. Nu drar vi helt enkelt, och skitkul att så många vill vara med nu. Makes me very happy, eller liksom så här att I don't film all alone, för att ja, man vet ju inte vem som vill vara med eller inte. Men yes, nu drar vi. Hörni, nu är vi här i Tallinn. Hello on the street. Nej, men klockan är 01:40 och alltså jag valt att börja dra hemåt nu. Alltså efter Tungevåg, alltså vi var där liksom längst fram då för att få bra platser liksom i typ alltså skitlängd på förhand. Och alltså sen när han kom där, alltså shit vad det var bockas och hållas på och alla skrek. Alltså jag menar, hör min röst. Jag tappar aldrig rösten. Men jag hör ju att den är lite borta. Ish. Men nu bestämmer jag mig för att få hem för att, eller få till hotellet för att alltså jag har sjukt i fötterna. Jag har redan dansat och sjungit och skrikit och det har varit, alltså det var på riktigt jättenice. Så att, alltså jag rekommenderar ATG:s abikryssning. Faktiskt riktigt bra gjort. Det var en sån riktigt cool hall ändå, som så här med massa olika barer och sånt där. Sen hade de erbjudanden, jag menar, vi tog en shot och en cider för 6,50. Shit bra. Men alltså, vitsi, det är så sad att vi hann inte bara någonting i Tallinn. Alltså, ser ni hur fint det är eller? Men alltså, det typ syns inte på bilden, men alltså det är jättefint.
Ja, vad heter det nu? Jag är på väg mot hotellet, det är som så här precis bredvid. Det här är mitt i Tallinn, 1 kilometer från hamnen. Så skitbra plats, skitbra location. Nej men det var jättebra, jag hoppas bara inte jag får corona av det här. Okej, nu är det bara massa bubblas här, men... alltså jag ska hem, eller till hotellrummet nu. Så ska jag kolla lite Netflix, så ska jag ringa Jona. Men det blir så nice här är liksom vårt hotell. Det heter Tallink City typ. Alltså det är så fint. Yes, nu ska vi se om mitt kort funkar här. Okej, my room number 320. Yeah. Okej, så där ja. Alltså, vad skönt. Och just det, alltså jag glömde att säga, alltså jag glömde min telefonladdare. Av alla grejer glömde jag den. Alltså jag hade med powerbank och allt det där, men inte telefonladdaren, så jag måste gå och låna allas nu. Så det är nice, eller TS specifikt. Yes, men alltså, oh my god, I'm jealous of myself. Tänk, nu ska jag bara hoppa här. Alltså, Så, nu ska jag bara ta bort sminket. Och sen ska jag lägga mig ner här och kolla Bridgerton. Alltså, I love den här serien. Men nu släcker jag av för idag. Good night. Okej, okay, it's the same day. Bara typ 20 min senare. Alltså, min jävla sallad hade ingen gaffel i. Så jag bara, okej. Okay. Jag tar mig kraften att gå ner till reception. Eller inte reception, till deras restauranggrej. För att lån en gaffel. Men nej, då måste jag betala för. What the f***? Där säger han att jag ska betala någon sån här 2 euro för att låna en f***ing gaffel. Alltså, och han var riktigt bitchy också bara. Well, you need to have a coin. Do you think you're going to get anything without a coin? Man bara, no obviously. Brukar man bara få använda, men okej. Okay. Jag tänker inte gå dit. Jag har inga coins för det första. För vem har mynt med sig? Exakt ingen. Och sen för det andra, han var så jävla bitchy så att... nej. Han får inte några coins. Varför är han så jävla sur? Ja, okej. Okay. Så blir det rätt med händerna nu. Very nice, yes. Morning. Yes, sådär, nu har jag vaknat. Alltså det här ljuset är amazing. Men nu är klockan som 8:30. Och frukosten stänger liksom om 2 timmar. Och jag är inte alls hungrig överhuvudtaget. Nu så ska jag packa ihop här lite. Alltså, Vi ska packa upp och så ska vi vara i reception 11:30. Alltså jag bara längtar tills jag sitter på bussen färdigt hem. Inte allt det här gå, alltså. Alltså, min rygg tar redan skitsjukt. Okej, okay, sådär ja. Nu har jag varit och käkat frukost. Men jag filmar inget, det var inte som... Så det är jättespeciellt. Jag tog typ melon och små mini-croissanter. Alltså, vet du vad skönt att bry far hemma snart? Alltså, Men sen så i kväll så ska jag, efter när vi har kommit hem, så ska jag köra iväg mot Jeppis. Så ska jag träffa Jona för första gången på typ 8 veckor. Eller någonstans, eller typ 20, I don't know. Eftersom nu när det har varit skrivning så har jag inte träffat honom alls någonting. För att jag ska kunna läsa och sådär. Och corona förstås. Men yes, this was my today's outfit. Yeah, okej, nu har jag duschat. Klockan är nu 20:20. Okej, vi ska vara lite före 12 där nere. Så jag ska nu bara byta om och fixa i ordning lite. Okej, dagens reseoutfit. Yes, då har vi dessa blå jeansen från NAK där med slit. Sen har vi abihoparen och sen den här på och sen den här, eller det här linne under. Så yes, jag måste ha på mig ändå så pass mycket som möjligt.
Så jag tänkte vi börjar på allt. Så ja, på det här ska jag slänga jackan också. Och förhoppningsvis så svettas jag inte ihjäl. Men yes, jag har fått det i alla fall ihop till 2 väskor nu. Så får vi iväg mot terminalen. Så yes. Goodbye hotel room. It was nice meeting you. Ja nu. Wow. Alltså det här första jag varit med om. Vi gillar för alla andra förstår typ nu. Men alltså det. Ja alltså det här är så fin. Okej, så där. Lunch. Jag tog en räksmörgås. Vad tog du, Krisse? Skagen croissant. Jaja. Hästpornör. En cheese. Okay. Och sen en glass. Yeah. Sani Oskar museet Oskar Joko. Ifall inte någon vill komma till Kokkola och stöda den här bussen så kan ni söka en plastpåsa. Okej, så där är ni. Nu är jag hemma. Klockan är 23.39. Och jag har packat nu. Jag har liksom kastat bort det jag inte behöver. Och så jag lägger till massa extra mjukiskläder. Jag var som så här, skönt, nu kommer det bli mycket mindre grejer jag har med. Samma påsar är lika fyllda typ. Japp, så att, det var inte så nice. Men nu, ja, jag ska ju inte bära dem som så mycket. Nu drar vi till Jakobstad. Yes, okej. Okay. Sådär ja. Nu var tanken färdig. Yes, så nu är jag alltså i Oravais. Och tankar bilen med lite batteri. Klockan är 2. Och det är kallt. Men nu är jag snart framme, eller det är typ halvvägs kvar. Jag brukar få typ huvudvärk. Ja.